David här på Hockeyfeber. Nu är det dags för ett nytt avsnitt. Idag onsdag 4 oktober 2023. Hoppas ni gillade det senaste avsnittet som var. Jag uppskattar som sagt som jag sagt tidigare väldigt mycket att ni tittar på Hockeyfeber och följer mig på sociala medier. Eh, så jag uppskattar det jättemycket. Men idag som sagt, eh, 4 oktober, eh, onsdag, så är det ett nytt avsnitt. Och idag ska jag faktiskt eh, prata lite om en av mina favoritspelare i ett, eh, eh, från mitt favoritlag eh, Buffalo Savers i NHL. Och eh, spelaren jag pratar om är Casey Mittelstadt eh, som är eh, center och kan även spela left wing. Jag tycker personligen att det är en väldigt skridskostark och snabb ishockey-spelare som jobbar stenhårt för sitt lag. Jag tycker väl inte alltid att han har fått den rättvisa som han förtjänar. Jag tycker verkligen de två senaste säsongerna att han har gått från klarhet till klarhet. Tillsammans med sitt lag får jag väl säga att hela Buffalo har lyft sig. Har de inte visat inte minst resultatmässigt. Men just specifikt Casey Mittelstadt är en spelare som jag har tyckt varit riktigt bra och gått från klarhet från klarhet. Eh, som sagt, och väldigt snabb eh, och eh, svår för motståndarna att eh, få, eh, få stopp på. Eh, han drar gärna ifrån sina motståndare, framförallt de större varianterna. Eh, han blev draftad, Casey Mittelstat, eh, 2017 i NHL-draften. Eh, och då blev han draftad i första rundan som totalt nummer åtta överlag av alla lag som eh, draftade. Och eh, han har nummer 37 i laget och eh, faktum är att eh, föregående säsong eh, så var han en av eh, de som verkligen på många sätt resultatmässigt verkligen visade vägen och tog stort ansvar. Han hade lite kämpigt där de två första eh, två första månaderna men sen så lossnade det tycker jag. Eh, ända sen han började eh, när han signade kontrakt eh, 2018, 26 mars eh, eh, så skrev han på ett treårskontrakt. Tre dagar senare så gjorde han eh, debut för Buffalo Sabres som spelade sin första match. 2018, 6 april, då gjorde han sitt första mål i första perioden när det nästan hade gått 3 minuter, 2.57. Då gjorde han sitt första mål för Buffalo Sabres i Buffalo-tröjan mot Tampa Bay. Innan Casey middall blev draftad utav Buffalo Sabres i NHL draften 2017 så hade han en väldigt lyckosam eh, period som junior och väldigt utvecklande tid. Han spelade för ett flertal olika klubbar och en av de första klubbarna han spelade för var Eden Prairie Bantam eh, AA och det var säsongen 13-14. Efter den säsongen så blev han utsedd i den ligan till Årets Spelare. Så redan som ung där han visade framfötterna och arbetade hårt fick han utmärkelser för sin stora talang och sitt hårda arbete. Han fortsatte sedan karriären i Eden Prairie High. Casey Mittelstadt kommer från Minnesota. Som för, av många kallas för State of Hockey. Eh, och han är just från Eden Prairie. Eh, de två efterkommande säsongerna 2015-2016 och säsongen 2016-2017 eh, representerade han och spelade för Eden Prairie High. Han var första säsongen assisterande kapten och den andra blev han utsedd till kapten. Han har efter eh, det också blivit utsedd till eh, Kulturspelare och stjärnspelare utav laget Eden Prairie High eh, Året innan han blev proffs eh, för proffsspelare för Buffalo Sabres i NHL Spelade han säsongen 17-18 eh, för University of Minnesota som spelar i ligan NCAA eh, Divi eh, Division 1. Eh, säsongen 17-18 spelade han totalt 34 matcher. Gjorde 11 mål, 19 assist och totalt 30 poäng. Han blev också uttagen till eh, Big Ten All Rocket Team. Eh, utav ligan NCAA. Samma eh, säsong eh, då han hade spelat för University of Minnesota eh, fick han också äran att representera eh, USAs U20-landslag. Eh, efter eh, han hade spelat VM för USA eh, resulterade det i att han tillsammans med sina eh, eh, landslagskamrater hade vunnit bronsmedalj och blivit utsedd till turneringens bästa forward. Och han hade även gjort mest poäng i turneringen och även blivit utsedd till eh, turneringens mest värdefulla spelare. Och tidigare har även Casey Mittelstadt- eh, representerat U-18 landslaget för USA och 2016 så vann han tillsammans med sin, sitt lag och landslaget eh, ännu ett, en bronsmedalj. Så på juniornivå så har eh, Casey Mittelstatt eh, haft äran och representerat och spelat flertal matcher för USA. Och tills ända sedan han började spela, eh, som jag nämnde tidigare, eh, sin första match eh, för Buffalo, så har han totalt idag spelat närmare 300 NHL-matcher. För att vara exakt 277 Och gjort totalt 139 poäng. Och jag är helt övertygad och säker på att det här inte är de sista poängen och de sista matcherna. Utan han kommer att göra många, många fler. Jag hoppas som sagt att ni uppskattade det här avsnittet. Och jag uppskattade att ni tittade. Jag tycker det är jättekul att få dela med mig utav det som jag tycker är roligast. i Ishockey. Och för er som ännu inte prenumererar som sagt. Se till att tryck på prenumerera. Så att ni inte missar något utav de kommande avsnitten. Det var allt jag hade för idag. Och jag tackar själv så hemskt mycket för visat intresse. Så ses vi på Youtube. Ta hand om er. Ha det fint.